Så där då, välkomna. Och idag var det återigen, som jag ser det då, väldigt lite grammatik. Men det är väl bra att det inte är så hemskt mycket grammatik kanske, utan ni får chans att ytterligare nöta på det som vi redan har gått igenom, verbböjningen då framför allt och alfabetet. Och bygga ordförråd. Ordförråd är ju jätteviktigt. Så att här kommer då egentligen bara en liten repetitionssak. Och det är då det här med fortskaffningsmedel, fordon av olika slag. Där man då skiljer på uttryck som waftåbussi och na aftåbussi var väldigt lite för det. Vi ska åtgärda det. Båda dessa uttryck finns alltså. Waftåbussi blir det som vi på svenska uttrycker som på bussen. Till exempel då när någon sitter på bussen. Nu kan vi ta Alek kanske här. Sigit Waftåbussi. Så när vi på svenska säger på bussen, att man befinner sig på bussen, så ska det då vara i på ryska, alltså waftåbussi. Men när vi på svenska säger med buss, då ska det vara na på ryska. Och då kan vi ju ta Tanja. Tanja åker med bussen. Och där kan man ju, Tanja åker buss kan man ju säga också. Och man kan ju också på svenska säga Tanja åker buss utan med. Så det där med är inte helt nödvändigt på svenska, men på ryska är det då nödvändigt med na. Och då blir det på ryska Tanja jedit na aftobusi. Med na i den här betydelsen. Och lokativ i båda fallen, precis. Och så här är det då med alla fordon. Stort som smått, allt ifrån cykel till flygplan och tåg och så vidare och så vidare. Tunnelbana. Tunnelbana däremot är lite speciellt därför tunnelbana är ett franskt lånord som slutar på å. Och vad var det som var speciellt med franska lånord på å? Böjs inte, nej. Och taxi också. Så att då syns det inte att det är lokativ. Så att det heter då till exempel Tanja jedit na raboto na mitro. Så Tanja åker till arbetet med tunnelbana. Och mitro kan man alltså inte böja. Eller om hon åker med taxi. Hon har väldigt bråttom. Taxi slutar ju på en helt omöjlig vokal. Substantiv på ryska får inte lov att sluta på i. De ska ju sluta på antingen konsonant eller a eller å eller j. I får de liksom inte sluta på. Så av den anledningen då så blir taxi ett omöjligt ord att böja. Ja. Jag har en fråga där. Hur heter det då att man åker till tunnelbanan? Ja, det blir ju ett litet problem då med de här orden som inte går att böja. Så att det blir likadant. Så om man vill säga att Tanja åker till tunnelbanan med buss. Så blir det ju så då. Tanja jedit na mitro na aftobusi. Hon åker till tunnelbanan med buss. Så lite villervalla och otydligt blir det då när man inte kan böja sådana där ord som mitro. Då får ju sammanhanget avgöra. Akno. Ja, men det är ju inte franskt ord. Det är ju inte lånat ord. Så att det... Jaha. Alla ryska ord böjs ju som de ska. Det är bara de här franska lånorden som man inte böjer. Det var det. En annan liten sak är det här ordet gdje. Som vi då har haft som frågeord. Som då betyder var. Men det kan också vara det som kallas för relativt pronomen.
Och då blir det på svenska där. Men om man jämför med engelska till exempel, så säger de på engelska precis som på ryska, de säger where. Så om vi tar till exempel äter magasin ge on rabo tajet. Det är affären där han arbetar på svenska. Men på engelska då. This is the shop where he works. Och detta är då ett sätt att binda ihop två små satser. Och därmed då så har vi en huvudsats och en bisats och då måste vi ha ett kommatecken mellan satserna. Och det här lilla gd då, när det fungerar som relativt pronomen, så måste man då sätta komma före gd i den här betydelsen. På svenska så kan man ju svänga till det här också med hjälp av som. Men då får man lägga till ett i efter allt sammans och säga det här är affären som han arbetar i. Det är också en fullt möjlig översättning. Det här är affären som han arbetar i. Som en variation då på det här är affären där han arbetar. Och då får man ju kanske, man kanske har lättare då för det här att som är ett relativt pronomen. Så om man jämför de här två meningarna då att de betyder precis samma sak så har man liksom ett litet kvitto på att där är ett relativt pronomen. Så man vill testa där och se om det är relativt pronomen så kan man testa då att byta ut det mot som och se om det går. Och då får man lägga till ett litet ord på slutet, en liten preposition. Ja, sådana här meningar börjar då bli, eller i dagens material så är det ganska många meningar med det här relativa gd, vill jag minnas. Så det var någon också förra gången. Så att vi får se det här flera gånger nu. Och dessutom så dyker det upp en liten lustig sak. Ett litet lustigt ord. Det står tamje och det är bara översatt som, jag kommer inte ihåg vad det stod egentligen i översättningen. Men det här lilla je betyder i grund och botten samma. Och då blir ju översättningen, om vi tar det ordagrant, så blir det ju där samma. Fast det blir ju jättekonstigt. Samma där blir lite bättre. Men på svenska så, på samma plats får vi väl nästan säga då. Om det ska gå ihop det hela, om vi ska få fram budskapet. En annan möjlighet, om det här dyker upp i en mening. Tam, je, vad ska vi hitta på? Rjot. Rjot. Jivo kollega. Alltså hans kollega bor samma där. Bor på samma plats. Då kan man ju på svenska mycket väl säga där bor även hans kollega till exempel. Så får man ju fram det där. Att de bor på samma plats. Fast med ett litet annat sätt att uttrycka saken. Ja, det är ju så. Alltså, tåre är egentligen då en sammansättning av pronomenet tå, det där, också re, tåre. Men det är mer den där platsangivelsen än också Ja, det handlar om att det är samma plats då. Tam, je. På samma plats. Det var det. Det var allt jag hade skrivit upp för idag som grammatik. Så då kastar vi oss över. Ja, där finns också, har Dan skrivit här, att det finns en översättning någonstans i materialet. Och det är ju en översättning som säkert fungerar jättebra i en viss kontext. Men det är viktigt också att man vet liksom hur den ryska strukturen är, hur den ryska tanken är. Så att säga. Då ska vi se på enkäten, på inlämningen, och då ska jag plocka fram den. Och då kan jag alltså inte se vad ni skriver i chatten, men jag läser den efteråt istället.